julklapp som jag har sett fram emot väldigt länge. Det är nämligen så att för ungefär en vecka sedan så beställde jag lite kläder från Reebok. Och igår kväll så kom de. Jag är lite nervös för skorna som jag beställt. Jag har aldrig beställt skor på nätet innan, så jag hoppas verkligen att de passar. Jag håller tummarna. Men jag tänkte att ni skulle få vara med och öppna det här paketet, så att jag kan visa er vad jag har köpt. Så vi sätter igång. Här är det. Och jag tänkte visa er även, för att jag har köpt ett par byxor också från Rönnisch. Så jag tänkte visa dem också, men jag kan inte hålla mig. Så vi börjar med det här paketet, så får ni se de andra byxorna i slutet. Så jag tror det var något mer jag har köpt också, så jag tänkte visa er. Oh my god! Jag tror att jag gör så här. Jag börjar och visar er skorna, för de tänker jag att de behöver jag inte sätta på mig. De kommer i en sån här liten låda. Men alltså gud. Kolla! Åh, oh, vad snygga! De var väldigt mer självlysande än vad de såg ut på hemsidan. Och det är bra, för att jag tänkte att de såg lite bleka ut. Det är väldigt fin färg på dem. Så här, lite text och så står det Reebok och de är väldigt snygga. Jag kommer inte ihåg vad alla kläder hette nu, men jag gör så att jag länkar alla kläder i beskrivningen nedanför. Skitsnygga. Okej, nästa sak som jag tänkte visa er är ett par leggings. Titta vad coola de är. Oh, shit. Jag tänkte göra så att jag tar på mig de här och så ser vi hur de sitter på. Så där, de sitter ju jättebra på. Och vilket coolt mönster, titta. Jättefina. De har en text här på lite olika ställen. Det står challenge brings change. Så känner jag lite så här, det är inte alltid man kan matcha här färgerna till något annat träningslinje. Det kan ju bli ganska svårt. Men man kan vända på dem. Ta-da! Och så har man ett par helt nya leggings. Men nu är det liksom färg här och sen är de helt svarta. Här nere vid foten så sitter det en liten logga. Jag har ju lite linnen också som jag tänkte visa. Det första jag har köpt, det är gult. Det är så kul och det känns som det är julafton idag liksom. Men jag gör så att jag sätter på mig det här också och så får vi se hur det sitter på. Ser ni? Det står Les Mills. Det är, jag vet inte om man ser, men det är snett. Snett skuret, så det är lite längre här och lite kortare här. Och det bästa, det matchar ju perfekt till mina skor. Nästa linne, det är i en mörkrör färg, nästan lite mörklila, rosa, röd. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla färgen. Också skitsnyggt. Vi gör samma sak här, jag provar och sen ses vi igen. Det här linnet, det är lite mer baggy, lite coolare, det sitter lite lösare. Även på det här linnet så är det skrivet en motivation text och det är skrivet i lite roséguld, kopparguld och i svart. Och det står live m speech less. Och det passar ju perfekt tycker jag. Alltså det är väldigt så här. Gud vad bra man är, man blir väldigt taggad av det. Det passar ju väldigt bra till färgerna i byxorna. Så, jag tänker det här linnet passar ju väldigt bra tillsammans med leggingsen. Och skorna också då, för att då får man ju både in den röda färgen i leggingsarna och den gula färgen. Så att, matchy matchy. Jag känner att det gick väldigt bra när jag köpte de här kläderna. Sista saken från Reebok. Det här hade jag faktiskt nästan glömt bort att jag hade köpt. Jag tänkte liksom leggingsen till både linnen och skorna. Men den sista tröjan. Oh my god. Det är som en hoodtröja. Så den är lite tjockare. Det är en krage på den. Och så är det Reebok-loggan. Även såna här fickor. De går inte rakt igenom utan de stannar. Så att det är två fickor. Det är liksom inte vanligt hoodtröjetyg, om ni förstår vad jag menar. Utan det är lite blankare, lite glansigt och väldigt mjuk och skön. På insidan så är det sånt här ludd, ni vet. Den är jättemjuk och jättevarm och gosig. Och jag tänker att den här blir perfekt att dra på sig innan träningen eller efter träningen. Alltså skitsnygg och den satt verkligen perfekt. Det var allt från Reebok, men jag har ett par byxor kvar från Rönnisch. Och så var det någonting mer, jag måste leta efter vad det var. De här byxorna, jag kan säga att jag har levt i dem sedan jag fick dem. De är lite sånt här prassligt material, men
det är ändå stretch i dem. De här byxorna, det är lite häng på dem. Jag tycker de är skitcoola. Det är fickor. Och sen är det en ficka bak. Och så är det sån här snören. Och sen är det också Rönnish-loggan här på ena fickan. Nere vid fötterna så är det såna här muddar. Och så är det en dragkedja som går upp. Alltså de är så bekväma. Så snygga. Och de sitter så bra. Man vill aldrig ta av sig dem. Alltså som sagt, det var verkligen ödet att de här byxorna hittade hem till mig. För att vi är så här tajta just nu. Den sista saken jag tänkte visa er, den kommer från gymgrossisten. Jag var där några dagar sedan med Julian. Och så köpte jag den här. Hur söt. Det är nog den minsta shaken jag någonsin har sett. Den är från Star Nutrition. Och den är skitsöt. Alltså verkligen. Anledningen till att jag köpte den här, förutom att den är så söt, det var att det är perfekt. Det är en portion, om man nu ska ha proteinpulver eller aminosyror eller vad man nu ska blanda. Det är en portion. Den är liksom, vad är det, 300 ml man brukar ha. Ja, precis. Och det är perfekt för att man blandar ju alltid 300 ml. Och då vet man att man bara behöver blanda liksom den här. Istället för att stå och mäta och krångla med en större shaker. Och den är rosa. Jag älskar den. Inuti så är det som vanligt en sån här som man kan ta bort, ni vet. Som, så att det inte blir klumpar. Och sen bara ett vanligt skruvlock. Precis som en vanlig shaker. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var rolig att titta på. Som sagt, jag länkar alla kläder och vilka storlekar jag har på allting här nedanför i beskrivningen. Gå in och kika lite på Reeboks hemsida. Jag är inte sponsrad alltså. Det kanske man ska säga, jag vet inte. Hejdå!